Vi ska fortsätta med vår syntaxstyrda definition här för att bygga det riktiga syntaxträdet. Och om vi börjar med att rita upp parsträdet. Jag gör så här, här ska jag rita syntaxträdet. Det här riktiga trädet som byggs med riktiga pekar och riktiga sluttar. Och här ritar jag upp parsträdet som bara är någonting som parsen går igenom. Baserar, det är liksom den, de produktioner som parsen går igenom. Låt oss då ha startsymbolen E här i början. Och så måste vi förstås ha ett uttryck att bygga detta parsträd för. Och vi kör samma A minus 4 plus C som vi hade förut. A minus 4 plus C. Identifierare minus 12 plus identifierare. Och vi har ju sett parsträdet. Vi har ju byggt upp det så att här nere har vi ID. Vi har minus. Vi har tal. Vi har plus. Och vi har ID. Och det första man måste göra. Det första man måste göra är att tolka identifieraren, talet och den här identifieraren som termer. Eller det första man måste göra nerifrån sett och så. Det som kommer att finnas längst ner i trädet. Det var ju som sagt inte något som sa att man måste göra i en viss ordning. Förutom att vi måste börja med att bygga de bitar som vi behöver här. Om vi bygger nerifrån. Termen är ett uttryck. Det uttrycket kan vi sedan använda för att bygga ett nytt uttryck. Och så kan jag använda det uttrycket som vi skapade där för att göra ännu ett uttryck med plus-termen. Och sen så kommer vi ha då de här nodpekarna. Vi säger att vi får ett värde här. Jag kallar det vilken identifierare. Och det var A som var det första. Vilket tal. Är lika med 4. Och vilken identifierare på slutet. Jo, C. Och så ska vi börja bygga. Och jag har ju sagt att har man semantiska aktioner så är ordningen viktig. Till exempel skriver man ut plus och minus så måste de skrivas ut i rätt ordning. Här så är det inte lika noga. De semantiska reglerna kan man evaluera i vilken ordning man vill. Men det måste förstås vara så att när man kommer hit och ska göra en not till exempel så måste man ju ha de grejer som man ska stoppa in i den. Så att det finns en viss ordning. Men om vi börjar till exempel här då. Med att räkna ut den här lövnodspekaren här. Och vi tittar på vår produktion som säger att T kan expanderas till ID eller ID kan tolkas som T. Här har jag min nodpekare, en P. Och vad ska den peka på? Jo, vi bygger en lövnod, en polyf. Och så bygger jag en lövnod där det står att här har vi en identifierare och vilken är det? Jo, det är identifierad A. Och så sätter jag då, ska jag rita med en annan färg här så att det inte blir helt kaotiskt. Jag sätter den här nodpekaren här att peka på den. För att ja, en polyf ger mig en pekare tillbaka till den här noden som just är lockerad. Och termens nodpekare pekar på den. Det vill säga, termen representeras av ett syntaxträd. Som än så länge är väldigt litet. Det består bara av den här enda lövnoden. Jag kommer att behöva låt oss säga, jag kommer att gå upp vidare här. Jag säger nodpekaren för uttrycket här. Och vi använder ju den regeln som säger att ett uttryck kan vara bara en term. Och då skulle vi bara kopiera samma nodpekare.
Så att nordbekaren för uttrycket här är samma nord. Den pekar på samma ställe. Och det är ju inget konstigt. Syntaxträdet för den här termen är lövnorden för A och syntaxträdet för, om man kallar det för ett uttryck, så ja, det är samma syntaxträd. Sen skulle vi vilja bygga vidare här, men det kan vi inte göra än, för vi måste ju ha den där också, så att vi kan inte börja tillämpa regeln för minus än så länge. Utan nu måste vi gå hit. Ja, vi skulle kunna hoppa dit också, men vi hoppar hit istället. Vi ska räkna ut nodpekaren för vår term. Och vad har vi för regel för det då? Jo, det är ju tal. Så det är den sista regeln här. Vi ska göra en lövnord för det talet. Och vilket tal var det? Jo, det var talet 4. Så här får vi 4. Och så har vi då en pekare till den noden på det viset. Och nu så kan vi göra den, men låt oss bara för att visa då att vi inte måste följa en viss ordning gå hit bort och räkna ut nordpekaren här. Ja. Vi har identifierat en scen, vi ska göra en lövnord för den enligt den här regeln. Så vi gör mkleaf id och skickar med att det var identifierat en scen. Så här till exempel då, så kan vi göra en lövnord som säger id och c. Och eftersom det här är allokerat minne på hipen och vi jobbar med pekare, det är ingenting som säger att de är uppradade så här snyggt. De kan ju ligga precis var som helst i minnet. Det är ju som vanligt när man bygger trädstrukturer och andra strukturer med pekare. Nu måste vi gå hit. Nu måste vi räkna ut att vi har minusregeln här, identifiera minustal, och ja, vad ska vi göra för något? Vi ska bara göra en nod för minus och lägga in de två subträden där. Så mkonod för en minusnod. Vi har de olika subträdspekarna och nu jämfört med den här struktdefinitionen som jag ritar upp för, så har jag förenklat lite grann här. I lövnoderna ritar jag bara ut lövnodsvärdet och i de inre noderna i trädet så ritar jag bara ut den här rejen med argument. Ja. Vad är det jag skickar med till mkonod? Jo, i1.np. Och i det här fallet så är det ju så att det är det här som är i1. Och det där som är e, enligt den semantiska regeln. Så att e1.np som kommer att hamna först, ja, det är ju pekaren dit till den noden. Och t.np, ja, det är ju pekaren till den noden. Så att det blir ju som vi vill här, att vi får en pekare där som pekar på den. Och vi får en pekare där som pekar på den. Och tillbaka från mkonod så får vi en pekare till den här nya noden som vi har skapat. Och den pekaren lägger vi i attributet nodpekare för den här noden här. Så, då har vi byggt ett litet träd för A minus 4. Och återstår då att göra den sista biten av trädet här. Vi har en addition här. Här har vi ett uttryck E. Och nu blir det den här som är E1 i vår produktion. Och då gör vi en på noll igen. Vi lägger in plus. Och så tar vi då nodpekaren från E1. Den som pekar där. Som första argument till en på noll. Och T
den nordpekaren som pekar här som andra argument. Så den pekar där. Och vi får ju också en pekare som resultat av M7-nord till våran nya rotnord här. Och E.NP, resultatet av den semantiska regeln. Ja. Så. Och därmed så är syntaxträdet klart. Vi har byggt upp det med våra ganska enkla semantiska regler. Vi har ju stor hjälp av att parsen har fixat åt oss, eller har hittat strukturen på A-4+C. Så att vi har ett parsträd, eller det var ju det vi kanske inte hade, vi har inget parsträd, men den går i alla fall igenom reglerna i en ordning så att den kan använda de semantiska reglerna för att bygga upp det riktiga trädet, syntaxträdet och fel. Okej. Frågor på det? Då ska vi titta lite mer på hur man jobbar med satser, statements. Det här har ju varit uttryck, plus och minus och gånger, och även har vi pratat om logiska och eller och sånt här. Det är inte så svårt kanske att bygga uttryck för, eller bygga träd för det. Och vi såg att man kunde bygga för if-satser till exempel. Låt oss då titta lite mer på hur man gör träd för till exempel while-loopar. För vi kommer ju sen i labb 5 att behöva, eller jag menar få möjlighet att få förmånen att bygga syntaxträd för 2.9-programmet. Så att vi kommer att göra precis den här saken. Och då ska ni inte bara bygga syntaxträd för uttrycken, utan där så kommer ni ha loopar och if-satser och grejer. Några frågor är med så där ut. Det här exemplet. Ja, tittar man på grammatiken för ett språk som C eller C++ så har den ett antal typer av satser. Den enklaste satsen är inte tilldelningssatsen, uttryckssatsen. Man skriver ett uttryck, vilket som helst, och så sätter man ett semikolon efter, så blir det en sats. Till exempel, om jag skriver print f, hej, det här är ju ett funktionsanrop. Och så det är ju ett uttryck, och så sätter jag ett semikolon efter. Om jag skriver f av x, ja, det är en uttryckssats. F av x plus 2 kan man tycka är en rätt meningslös sats. Den kommer anropa funktionen x, ja, jättebra. Sen på resultatet som kom tillbaka från x, som vi kan anta ett tal, så lägger vi till 2, men vi gör ingenting med det, vi bara kastar bort det. Vi kan skriva x är lika med 3+8. Funkar i C då som ett uttryck för att tilldelningsoperatorn är bara en operator bland andra. Så att det här är ett uttryck. Men eftersom det kan stå ett uttryck vilket som helst här, så kan man även ha den här satsen, 3. Vilken förstås är meningslös, och en snäll kompilator kommer ge någon form av varning om att har du verkligen tänkt att skriva så här. Ja, det är ett tillåtet uttryck. Sen har vi ju ett antal andra satser, och vi har ju pratat om if-satsen. If, och sen står det ett uttryck, och sen står det en sats. Och notera nu att det ska inte vara något semikolon efter där, utan det där är det till exempel att det står att den där satsen är printf, hej, och semikolonet ingår i satsen. Och man kan, men behöver inte ha en else-gren, ja. Samma sak där, sats.
Vajloopar. Har också plats då för ett uttryck innanför parentesen och sen en sats. Och det finns lite andra varianter. Vi har ju sett for loop till exempel, och man kan även vända på while och skriva do while, så att villkoret testas efter första varvet i loop. Men det som brukar vara intressant är ju såna här, det som heter compound statement eller block. Att man har flera satser. Det är också en tillåten sats. Och till exempel så kan man ju stoppa in en sån här som sats i while-loopen. Så att while-loopen säger ingenting om att man måste ha klamrar, utan de här fiskmåsklamrarna, om man har såna här, då är de ju en del av den sammansatta satsen som är satsen, eller kroppen på while-loopen som man säger också. Och låt oss då titta på hur vi kan rita träd för det här. Har man någonting enkelt som ett uttryck så här, jag skippar alla funktionsanropen för att det kommer vi inte att göra i på labbet. Vi kan bygga ett träd så där, och då blir ju lika med, alltså tilldelningsoperatorn blir ju egentligen en operator som andra, en ord i trädet på, som vi har sett. If här, om det står if, ja, vi har ju sett if, alltså jag behöver inte skriva det en gång till. Det enda som eventuellt är intressant att hålla reda på, finns det en älskgren eller inte? Och om det inte finns en älskgren så är det enklast bara att lämna en nullpekare där så att den inte anropar, eller ja. Sen när man jobbar med trädet så ser man att det inte finns. While-loopen då, hur gör man den? Ja, om det till exempel står while i mindre än 2, sätt x till i. Det här är förmodligen en ganska dum while-loop. För ja, vad händer om i är, låt oss säga 1? Ja, då gör det ingenting. Vad händer om i är 7? Break. Vadå? Break. I ska vara mindre än 2. Då körs den. Ja, om i är 7, då hoppar den ur. Men om i är 1, vad händer då? Lopar den. Ja, den lopar den. Men det bryr sig ju inte vare sig parsen som parsar det här, eller kodgeneratorn som bygger upp, eller koordinator, träd. Men bygger upp en trädstruktur, utan det här går alldeles utmärkt att bygga ett träd för. Vi har en while-nod och sen får vi ha då villkoret och satsen här. Så vi får någonting i den här steg. Och de här while-noden nu, då blir det ju precis som när vi hade våran plusnod här, så får vi en nod som det står typen while, och sen har den då 2 pekare neråt här. Det som kan vara lite intressant nu då, det är att titta på hur vi ska göra när vi har block här. För här kan det ju faktiskt finnas hur många satser som helst in i blocket. Inte bara 4, utan det kan ju vara 1000 stycken satser in i blocket. Hur hanterar man det då? Ja, det skulle förstås gå att göra en specialloop där man på något vis allokerar så mycket plats som behövs för sina 1000 satser, 1000 subträd. Eller så kan man göra det lite lättare för sig så man slipper krångla med det. Säg att jag har den här lite mer rimliga while-loopen, att förutom att sätta x lika med i, så ökar jag i med 1. Ja. Själva while och uttrycksdelen kommer att bli samma som här. Så att det här kommer bli en while-nod med 2 underträd där det vänstra är
villkoret i mindre än två. Men sen då ska man göra något special med blocket här. Som sagt, det går att ha en specialnod med massor av underträd här. Men vi kan ju tänka oss att vi bygger någon sorts länkad lista istället. Vi inför en, låt oss kalla den semikolon nod då. Inte för att egentligen semikolon används för att länka ihop satser i C och C++ eller Java eller C Sharp. Utan det var ju det som avslutade den här satsen och sen kom en helt ny sats här med det. Men det ser ju lite grann ut som att de skiljer sig åt med semikolon. Och om man då gör så här att jag bygger en länkad lista. X lika med i. I är lika med i plus 1. Och sen kan jag då bygga en hur lång lista som helst med hjälp av de här semikolonorden. Och sen avsluta med en nullpekare på slutet här. Och vill man göra det ännu enklare för sig så kan man ju säga att ja, den sista, istället för att ha en särskild nod med nullpekare på slutet så lägger vi hela den här rakt av där. Men det går ju att göra en godtyckligt lång lista med hjälp av de här semikolonorden. Så det kan vara lite trick. Okej. Då kan vi bygga syntaxträd. Och samma sak när man ska bygga hela sitt program. För hela programmet kan ju då bestå av ett antal satser efter varandra. Det är inte bara inne i sådana här klammerblock som man kan få flera satser. Och samma sak när man bygger hela sitt program. Då får man en lista med satser. Den kan man bygga med de där semikolonorden. Och ni behöver inte kalla dem semikolonorden, ni kan kalla dem något annat. Okej. Då ska vi titta lite på varianter på träd. Nämligen riktade icke-cykliska grafer, eller daggar som man säger. Har ni haft dem med någon tidigare kurs? Ja, har ni. Ja, men då kan jag skippa det. Ja, vad är det som skiljer en dagg från ett träd egentligen? Man Okej, vi kanske ska ta lite av det i alla fall. Vad är en graf för någonting? Vad är det? En cirkel. En cirkel? Liksom att man kommer till... slutar vid första... Är en graf att man kommer till slutet? Nej, ett träd har ju liksom... går ifrån uppifrån ner, om man ska säga. Det har alltså en förälder och med liksom barn i hans... Ja, ja, vi har ju grafer som är ett antal noder så här. Med förbindelser emellan dem, till exempel så här. Sen har vi riktade grafer. Och då är det samma sak, det är bara för att jag satt riktning på alla pilar här. Om man har en icke-cyklisk graf, och vi ser ju att det här är en typisk cyklisk graf, för att man kan åka här och sen kan man åka tillbaka och sen kan man stå där och snurra. En riktad icke-cyklisk graf, ja, det är ju en dagg. Så att om jag tar bort den där, då har jag då ett exempel på en riktad icke-cyklisk graf. Men det som skiljer det från ett träd, jag har liksom lagt på mer och mer villkor här. Ett träd då? Jo, trädet har alltid bara en väg att gå. Vi utser en rotnod, till exempel den där.
Och sen ska det bara finnas en väg att gå till den där, till exempel. För att ni vet ett träd, om jag ritar det som man brukar göra i datavetenskapen, så förgrenar det sig på det här viset. Ja, jättebra. Vad det inte får göra är att växa ihop igen. Här har ju, det här är ju inte ett träd längre, för att den grenen och den grenen växer ihop. Och det får trädet inte göra. Så att det där inte tillåter att växa ihop. Men det får alltså daggen göra. Så att en dagg är ett träd där grenarna får växa ihop. Och vad skulle vi ha för nytta av det nu när vi pratar om kompilatorer? Ja, säg att vi har A plus A gånger B minus C plus. Jag vänder. B minus C plus A gånger B minus C. Sådär istället. Om jag gör ett träd för det här. Ja, då måste vi börja titta. Vi måste göra B minus C, så måste vi göra A gånger minus BC. Det där blir ju ett träd för det där uttrycket. Men som vi ser här nu så har vi ett subträd här som ser likadant ut på två ställen. Och när vi nu bygger våra träd här med pekare och struktör, då skulle vi faktiskt kunna återanvända samma trädstruktur här. Träd, dag. Så låt oss säga att jag gör B minus C gånger A. Och sen den där pekaren här. Allting är pekare som går så här. För att det är ju inte dubbelriktat där. Så gör jag så där istället. Jag låter de två grenarna där det skulle vara B minus C växa ihop. För nytta av det då? Ja, det kan ju vara att när man sen går igen och genererar kod eller vad man nu gör för någonting, så räcker det med att göra det en gång. Och sen när jag kommer hit så har jag det redan färdigt. Hur får man ett sånt där? Hur gör man då liksom praktiskt? Ja, vi har ju fortfarande våran MK-node. Och det MK-node behöver göra nu, när jag kommer hit och ska generera en nod, det är att den får titta om den redan finns en sån. Så att MK-node kan nu generera gamla pekare. Och hur då då? Ja, säg att vi sparar alla struktar som vi har byggt. Vi sparar dem i en hashtabell eller någonting. Där vi kan slå upp B minus C, den nod vi har tänkt att bygga. Och så tittar vi, finns det redan en sån? Ja, då returnerar vi den istället. Och då får man den här datastrukturen istället. Det är inte sådär jätteanvändbart egentligen för att bygga syntaxträd eller syntaxdaggar. Men i vissa andra sammanhang, säg att man har en sökrymd i ett spel eller någonting, så kan det spara väldigt mycket. Så. Det är inte förbjudet att använda daggar om man vill när det ska bygga träd, men det är inte något krav, så att det funkar alltså utmärkt på labben så att göra vanliga träd. Det ska vara en slags optimering då? Ja, en sorts optimering. Ja, frågor på det. Då
har jag faktiskt pratat klart om det jag tänkte prata om idag, så att vi är färdiga för idag. Tack så mycket.